Tjena ölvänner, vi kliver vidare i Omnipolo-veckan. Denna dag med en Omnipolo Aurora. Det är en IPA. Jag har betalat 3,39 euro för den på Belgium. Den ligger på 7,2% ABV. Inga konstigheter med den. Svart, trist kapsyl. Inte svart, blå. Same, same, but different. Vi tippar upp på en gång. Som Kelly skulle ha sagt. Skvätter, precis som vanligt. Trevlig färg, hur vet jag det? Ja, lite hazy och nice. Påminner lite i karaktär om den förra som hette Zodiac där, va? Mm, jättebra, igår. Vi sätter ner snoken på en gång. Påminner lite om den som vi hade igår, Zodiacen, men jag tycker det finns en mer... Det känns som det finns en mer bas i den här på något vis, utan att ha smakat. Hur fan kan jag säga det? Men det känns som att det finns mer kropp i den här än bara det här friska, jättefräscha liksom. Det känns som det skulle finnas där i den här. Annars apelsin. Humle. Men någon lite... Havremalt kanske, inte vet jag. Det är inte en fadd doft, men det finns en ton av något lite trist. Det är kanske det som ger kroppen. Kan de ha skarva i med något för att få i en bas eller något kanske? Jag vet inte. Smakar. Skål. Nej, men det är inget fel på den där, men når den upp i den som vi hade igårs klass, Zodiacen, tvekis faktiskt. Omnipolo Aurora, Galaxy Mosaic, Wheat IPA, det är veten, det var det. Det var basen och där jag kände doften. Bryggd av Omnipolo på De Proof Brewery Logerist i Belgien. Det var ju samma som förra, ja. Innehåller kornmalt, vetemalt och havregryn. Jag säger ju det. Det var en annan baston i den här. Jag tog det på doften. Fan, jag är inte bara efterbliven. Det blir en annan doftkaraktär då. Det var det. Vad bra, Rico. Fan. Något rätt gör jag. Den är trevlig och jag förstår intentionen med att få lite mer bas i. Men, och det blir en trevlig IPA. Men om jag måste gnälla så vill jag ha lite mer tallbar, lite mer bäska i en för att den ska nå ända upp. Hade de haft det och lödat i den här, ja, vad var det, havre och, vad fan sa jag? Havre, vetemalt och kornmalt. Om de hade lödat i alltihopa för att fått det i en sån med den trevliga bäskan och eftersmaken, tallen där. Då hade den blivit riktigt bra. Tycker jag att det fattas för att riktigt ända, räcka ända fram. Den här är god, det är inget snack om saken, men... Man måste kritisera, för det här är ju en jäkligt hård kategori. Det finns så många bra här, så att då måste man få gnälla lite då. Eller gnälla, men säga vad man tycker. Helt enkelt. Jaha. The wort of this beer looks radioactive. Gör den där. Pale, wheaty and green, tinted from a post-boil hop burst. After a short and efficient fermentation, we dry hop it as many times as it takes to carbonate it softly.
We love brewing beer, thinking about beer, dreaming about beer, talking about beer, breathing beer, changing beer, exchanging beer, etc. Chill it perfectly and crush it deductively. Jag är kass på engelska. Brew that Crazy Mountain Brewing. Nej, just det, men då har de gjort den på två ställen. Crazy Mountain Brewing och The Proof Brewery hade jag skrivit. Men här stod det The Proof, så den är ju därifrån då helt enkelt. De kanske har olika på, de kanske kör den amerikanska marknaden. Så var det på den förra med här, eller hur? Mm. Öldrickarna på Untappd då har gett den här ett snitt på 3,81. Och på Rate Beer har vi hamnat på 3,61. 91 i stil, 93 overall på Rate Beer. Tycker det är ganska rimligt. Zodiacen som jag hade igår, den var fräschare och tilltalade mig lite mer. Den här är inte dålig på något vis. Jag gav den förra 4,25. Och om jag tycker den var bättre så får jag väl ge den här aningens mindre då. Men den här är bra också. 4. Ska vi köra på det helt enkelt? Ja. Ja, men det gör vi. Vi checkar in den här på 4. Sen är ju frågan om jag ska dra min ölhistoria. Ni som inte vill veta mer, ni lyssnar inte mer. Ni stänger bara av, utan jag kan sitta här och chitchatta lite vidare, för det är folk som har frågat om min ölstory, hur jag började med öl och lite så jag kan berätta lite hur det funkade egentligen. Jag är ingen fullblodsproffs och har varit helt nördig i 1000 år inte, utan så enkelt är det inte. Så. Skiter du i hur jag har druckit öl så stänger du av, annars fortsätter du lyssna helt enkelt. För jag drar det också, det får bli liksom som ett efterprogram och så kan jag sitta här och njuta av den här. För mig är det lördag kväll, jag har varit iväg och gjort massa saker, jag kommer hem sent. Men sen vill jag ha en pilsner, då kan jag väl sitta här och umgås med er, det vill säga ingen i verkligheten. Eller i verkligheten blir det ju det. Men inte just nu. Nu sitter jag bara här. Hundarna har gått och lagt sig. Och frun har gått och lagt sig. Det är tvärdött. Katten är borta. Och, inte borta, men de ligger och sover. Ja, jag borde kanske ha skrivit upp några stödord eller någonting. Men jag freebasar helt enkelt. Och jag är precis som alla andra. Jag köpte folköl i mina ungdomsdagar. Och inga konstigheter. Vi drack PB. Spendrups Pripps Blå fanns väl också som vi körde. PB var billiga, de körde vi. Det var inte gott, men man drack ju det. Då var hur fan kunde man bli. Nu köpte man liksom ett flak 2-åter och sänkte. Det är inte riktigt aktuellt i dagarna. Jag undrar om man ens skulle bli, om det skulle bita på det här viset. Det är tveksamt, mycket tveksamt. Det här är lite annat än PB. Apropå det så har jag tänkt göra ett avsnitt om öl man minns och lite grejer så här. Så jag tänkte plocka fram lite gamla paver och visa av vad man minns och gamla klassiker och så. Så det kommer också. Ja, nej men så är det. Och jag var bara en lagerdrickare och jag skällde ju på alla som drack mörk öl. Jag tänkte, är ni dumma i huvudet? Det smakar för fan bara bränt och rostat och ni är helt efterblivna. Och de som kom med ales och försökte, men vad fan är du trög, det smakar ju jästa äpplen, det här kan du väl för fan inte dricka, sa jag. Nej, det skulle bara vara dussinlager, så enkelt är det. Sen hade jag såklart några favoriter och så, men det är inga konstigheter. Men sen Niklas som var med och gästspelade i ett program här, gamla legenden, vad var det för program? Vi spelade in, vi hade Brewdog Abstract 23 och en mörk till som var jävligt god. Ja, han var här och då gjorde vi två avsnitt.
han för många herrans år sedan prackade på mig Guinness och några andra och försökte få in mig på det här spåret. Och jag tyckte han var dum i huvudet, men jag fan lärde mig uppskatta några stycken och sådär. Och därefter har det eskalerat bara. Så då gick de mörka bättre och sen har det bara trappats upp mer och mer och mer. Och nu är jag helt inne på det här spåret. Jag dricker, nu har jag gjort en magoperation också, så jag är svårt att häva öl som jag gjorde en gång i tiden. Men därför har jag blivit mer och mer inne på liksom sitta och njuta av en mörk rackare som är fläskigt med smak i. Nej, jag dricker öl på ett annat sätt och det blir riktigt nice på det viset. Så är det. Och IPAs och ales där då, det var inte heller särskilt jättemånga år sedan. Vad kan det vara? Det var egentligen Mattis som prackade på mig det där. Jag skällde på honom för att jag kan fan inte hålla på, det är jästa äpplen, sa jag. Han sa det, vad fan, så pröva en sån här och så börjar man liksom i den enkla änden eller vad man ska säga. Sen har ju smaken bara utvecklats till det mer och mer och nu är jag ju helt körd och dricka liksom en lager nu. Det är ju inte bortkastat, men fan nästan. Det ska ju vara kall en sommardag, då går det väl bra, och visst kan man sänka några, men så är det inte. Jag var nere hos morsan tidigare idag här och hon sa där, men du, jag kan, för frun var borta, så att jag kan bjuda på lite käk och du kan få en öl eller så. Ja visst, ja. Då får man en byxjummen lappinkulta liksom. Men vem fan dricker det? Det var ju vedervärdigt. Nej, så att visst har man ändrat sig. Och jag är inte den som inte kan ändra mig. Och alla är ju i olika ölfaser, om man kan säga så. Så det är inte så att jag man ser ju inte ner på dem som dricker lager och fortfarande köper ett flak lappin och dricker. Det kan jag också göra. Nej, jag kan inte köpa ett flak. Men däremot så kan man ju sänka någon lager. Men om man ska dricka öl, då tar man ju 3-4 fina öl. Och sen är det inte så kinkigt. Då kanske man kan sänka någon eurolager. Men det är överlag inte, eller jag köper nästan inte det alls. Man kan ju, för det är inte så att jag dricker fin öl varje dag, inte så, eller varje gång. Det gör jag ju bara här. Det är ju ingen som vill sitta och titta på någon jävla fyllegubbe som dricker lappinkulta 10 gånger i veckan liksom. Det funkar ju inte, så att det visar ju inte jag här. Men visst slinker ner någon ful öl också. Däremot så har jag ju ändrat och jag dricker liksom inte de här fulölen som folk köper i vanliga fall, utan det, man har ju fått hitta någon god bit. Jag kan förresten hämta en som jag kan tipsa om man ska köpa fulisar. Vänta. Jag har ju byggt en bastu här ute också, och i bastun går det ju åt lite vätska, så då kan man dricka lite aggressivare, för man svettas ut rätt så snabbt. Och de här vanliga lagerserna är ju i princip odrickbara, och det är svårt att hitta bra ales också. Då har jag faktiskt hittat den här bryggmästaren, Åbros bryggmästaren. Den är den är 4,8, men den här är sjukt prisvärd, eller prisvärd för de som åker och handlar sånt här. Så jag säger, ska du köpa något så köp den här, annars är inte jag intresserad, då får du vara. Jag har fått hem andra ales och försökt, men det finns så mycket dålig ale också. Den här är riktigt välgjord och det är bastuölen som går, det här är dussinölen som går åt. Petson som har varit med här i något ölprogram och håller på, vi är helt ense. Lillebror, han är helt ense, han köper också den här. Frun är egentligen inte en ölmänniska på det här viset, hon gillar den här. Och varför ska man köpa något som man
tycker liksom, visst, det här är en dussindricka, men den är bra. Så den kan man absolut fortsätta att köra. Så den kranen jag har, när han säger till när han ska åka, då säger jag bara hur många plattor vi behöver. Så löser vi det. Det är så man får jobba. För det är faktiskt inte så att det här monopolet som vi har är... Ja, det finns väl mer att önska av. Dock ska man ge dem att... Dock ska man ge dem det här med att de försöker ta hem, och de försöker faktiskt gynna småskaligt. Och de tar... Man kan beställa en och en, och man kan få fram kollin på 25 med bara blandat. Och så, men alltså, det ska de ha. Det måste man ge dem. Det är ganska... Ganska bra, och det är liksom fraktfritt, så det är en tjänst. Men å andra sidan, har man ett monopol och man inte kan servera kall öl, ja, då får man fan göra det också. Så när jag, om man beställer en plocklåda med 30-40 öl, en av varje, och så säger de, ja, det här var ju rena plockepinnet. Ja, men fan, suck it. Om ni nu har monopol och ska ha det där och larva er, då får ni fan hålla på också. Så jag skäms inte ett smack för att hålla på och jävlas med dem. Anledningen till att jag är lite känslig mot de här jästonerna och att jag var negg till ales från början, det har förmodligen med att göra från i ungdomsdagarna, när man bara ville åt alkoholprocenten, så gjorde jag eget vin. Det var vedervärdigt, men det var ju starkt, så det var bara att sänka i sig. Men det var ju jästoner och det var vedervärdigt och så. Så det sitter nog i därifrån. Jag dricker än idag inte vin. Det gick nog över. Man sitter med en köttbit eller någonting och man, ja, men det här skulle nog vin passa till. Så då häller man upp någon liten slatt med rödvin. Ja, det passar ju till kött, men det är ju inte öl. Så att, nej, fan, jag är ingen vindrickare. Det där får Jonas Gardell hålla på med själv. Ja, har jag glömt någonting då? Nej. Sagt, vad, det kommer ett program med gamla klassiker eller öl man saknar, och det kommer ett med gamla klassiker. Jag har massor med gamla, eller inte jag, men jag har tillgång till massa gamla klassiska flaskor, som man kan liksom vara med och snacka lite om varje, vilka man har minnen till och lite så, har jag tänkt. Sen vore det ju kul att prova några gamla klassiker om man får tag på. Jag vet inte, vad drack man för länge sedan, sånt som man inte druckit på evigheter. Någon har sagt, du skulle ju prova elefantöl. Ja, det vore jävligt kul, för den var ju en klassiker som man inte vågade dricka, eller vågade, man gjorde ju det, men den var inte god. Jag skulle vilja pröva en idag, jag har inte gjort det på 20 år eller någonting. Jag vet inte, vad finns det mer för gamla dänger man skulle kunna pröva som man inte druckit på de åren? Michelob drack jag ju, de amerikanska, man fick vrida, ja, det är ju alla amerikanska vrider ju. Vad drack man mer? Jag skulle vilja ha, ja, den finns ju inte längre, men den flaskan kan jag visa i minnena där. Norrlands Silver var ju trevlig, Spendrups Old Gold är en gammal klassiker. Men för Michelob finns väl kvar, men vad finns det mer för gamla dänger som jag... Becks, men den är ju god, för den är ju, eller god, den är ju sjukt... Den bäskan i Becks är ju ändå okej, okay, så Becks kan jag hålla i, det är en gammal klassiker. Heineken är ju förstörd, Becks har ju kvar, Becks på burk är ju vedervärdig, det ska ju vara flaska. Grolschen är ju en klassiker som är fin. Ja, nej, det där får jag fundera mer på, helt enkelt. Ja, nej, jag vet inte, jag tror jag har harvat klart lite om det här och om min ölstory. Det var nog ungefär där jag tänkte reveala för er. Har ni frågor så får ni väl skriva, så får jag fundera och få mer uppslag och svara. Jag är inte den som är den, det är inte mycket hemligheter här, om det ska vara så.
Ja, vad fan, jag fick ju tiden att gå här. Det var ju, jag fick ju en trevlig stund med mig själv. Det låter ju, låter ju som att jag hade en trevlig stund med mig själv. Det låter ju som att man gjorde något annat. Men det var inte riktigt så det var, utan jag ser det som att jag umgicks med mina ölkamrater här på kanalen. Mina trogna lyssnare. Och det ser jag ju, lyssnare och tittare. Och det ser jag som ett bra sällskap. Och för mig som är en introvert kuf som helst inte vill träffa människor, så är det ju ett jäkligt bra sätt att ha en envägskonversation utan att få motfrågor, dumma frågor, bli avbruten heter det kanske, och sådär. Så det är ju rätt så skönt för mig också. Så jag slipper träffa folk och ändå vara social. Sjukt skönt alltså. Jag pratar med en skärm och sen har jag en efterhandskonversation. Sjukt skönt. Människor i allmänhet är ju jobbiga. Man får inte säga det, för man ska ju vara social och gå och fika och sådär. Och visst, jag kan vara social och trevlig, men det får ju vara i normala doser, typ en timme varannan vecka eller något. Det räcker ju. Och då är jag trevlig och rar och charmig och allt sånt där. Men hålla på och springa och fika, och jag ser en del på Facebook. Jag måste in till det här köpcentret. Är det någon som vill fika? Menar tre gånger i veckan. Men vad fan? Är du helt störd? Jag typ får ångest när jag ska åka och handla en gång i veckan. För att jag träffar folk i affären. Åker till affärer där jag vet att mina bekanta och grannar inte handlar, för att slippa prata med någon. Lite så. Men det är dem som gör mig till den fantastiska människa jag är. Även om jag är introvert och efterbliven. Men ja, jag är trevlig när jag vill. Jag vill liksom umgås på mina premisser. Jag vet, jag har ju mist många vänner på det. Så ni kommer ju aldrig att fika. Nej, men jag vill inte åka och fika hos dig. Jag tycker om dig, jag älskar dig lika mycket för det, min kära vän. Men jag vill inte åka och fika och kallprata. Jag vet vad jag tycker om människor. Jag behöver inte fika för det. Men sen är det ju så, de människorna slutar ju ringa och höra av sig också. Om de inte köper att jag inte är social, då får väl de söket upp då. Det betyder att jag inte ringer och vill prata skit 100 gånger i veckan, eller ja, kanske ens en gång om året. Det betyder inte att jag tycker mindre om människorna för det. Men i andras ögon är ju det en negativ egenskap helt enkelt. Ja, men kom och fika, ni kommer aldrig på besök, du ringer aldrig och pratar. Nej, men jag vill inte prata för att prata. Jag vill prata om jag vill fråga dig. Jag ser att du skriver att din mat var god på Facebook. Då vet jag att du mår bra och har det bra. Jag behöver inte ringa och fråga då. Ja, nu kom jag lite out of track. Men det är så det är mitt antisociala huvud som är stört. Och i och med det så tog ju ölen slut. Så att då tar jag och avrundar här helt enkelt. Ja, har ni frågor så ställ dem. Jag försöker svara på så mycket som möjligt. Så enkelt är det. Nej, men alltså, vi kör på det. Tack för idag. Och ja, har ni några frågor, och speciellt om ölstoryn då som jag förtäljde här, så ställ dem. Jag kanske har missat något, jag vet inte. Men då kör ni den helt enkelt. Så är det. Tack för mig. Adjö.